heter Kalle. Kalle har ett träd som han kallar sitt eget. Han ligger där uppe och drömmer och fantiserar om allt möjligt och om Emma. Emma finns bara i fantasin, men hon är fin, tänker Kalle. Sitter morfar och läser tidningen. Morfar tycker om att läsa om allt nytt som har hänt. Kalle han gillar att mest ligga stilla i toppen och sakta gungas av vinden. Kalle ligger uppe i trädet som han brukar. Och morfar sitter med sin tidning. Jag ser bara sämre och sämre, säger han. Snart får jag skaffa nya glasögon igen. Jag kommer ihåg hur det var förra gången när morfar skulle ha nya glasögon, tänker Kalle. Då fick jag följa med. När vi kom fram till glasögonaffären tog optiken fram en ask med glasögonglas. Morfar fick ta på sig ett par konstiga glasögon. Sen satte optiken i olika glas. Morfar tittade på en tavla med bokstäver och försökte läsa vad där stod. Och jag fick låna två glas att titta igenom. Med det ena blev allting stort. Med det andra blev allting smått. Sen provade jag glasögonbågar också. Emma. Jag undrar hur Emma ser ut i glasögon. Ja, Emma kanske passar bäst i vanliga glasögon. De tröttnar man inte på. Det fanns kikare i affären också. Det var skoj att titta på folk utan att själv synas. När vi var färdiga hos optiken gick vi till urmakaren för att hämta morfars klocka som varit på lagning. På vägen till urmakaren fick jag en stor vaniljglass. Inne i uraffären var det alldeles fullt med klockor. Där fanns olika sorters väckarklockor och köksur och pendyler och gökur och golvur. Precis när vi hade kommit in blev klockan 3. Morfars klocka var färdig.
väldigt bra. Sen ville morfar gå på konditori. Jag var så mätt av glassen att jag inte orkade äta upp min bakelse. Men morfar åt upp alla vinerbröden. Sen åt han upp min bakis också. Undra på att morfar är tjock. När vi gick hem var vi trötta. Morfar tyckte att det var nästan lite för lång väg. Men jag gick och tänkte på alla hattarna på konditoriet.